Ta inga fångar! Slåss! Attackera! Dig bakom mig. Attackera! Vad är det för magasin? Vi börjar på slut på ammunition. Vad är det då? Ska du gömma dig bakom mig? Attackera! Åh! Soldater, attackera dem! Okej, vad är reservmagasinet?
hade inga tvivel om att jag skulle vinna. Men nu är det dags för kaffe.